Vi tycker inte att det finns någon att jobba i en annan sektor. Men och lite de som kommer in, tycker fler till de projekten som är kanske startup-drivna, de kommer ju ingenstans för de hittar inga ersättningsmodeller. Och därför har vi försökt att börja i en ände där vi säger, okej, möte, det är en enhet som man inom vården betalar för.